15 sekunder. Då rullar startbilen. Det är klart för start. Lopp 3. Här startar inte nummer 2, Dynamite on Time. Hundra meter kvar till start. Startbilen lämnar fältet. Det var galopp direkt för 3 Goende Gettes. Snabb ut där. 5 Patriciore. 7 Get Ahead. Emot den första svängen. 5 Patriciore till ledningen. Andra 7 Get Ahead. Sedan tredje nummer 4, Nemesis Divina. Det blev först i andra spår för 8, Kunge Bertil. Där finns längre ner i fältet på innerspår just nu nummer 1, Mr. Shy Guy. Sen då är det ute som först, andra häst i andra spår. 500 meter, kilometer tiden är 13,5. För nummer 5, Patriciore som leder. Vi hittar längre ner i tredje utvändigt nummer 6, Digital House. Som finns som 3 i andra spår. 4:e på innen, nummer 9, Fotobop ET. Sist i fältet på innerspår, nummer 10, Proffs. Fram i ledningen, nummer 5, Patriciore. Som sagt, ska upp och passera en kilometer. Har i ryggen nummer 7, Get Ahead. Först utvändigt, 8, Kung Bertil. 1000 meter passeras på 16,3. Det finns i andra utvändigt ett Mr. Shy Guy som dock galopperar. Galopp för nummer 1, Mr. Shy Guy. Då blir det istället andra utvändigt för nummer 4, Nemesis Divina. Tredje på inne nummer 9, Fotobop ET. Därefter nummer 10, Proffs i andra spår, 6, Digital House. Återigen Konrad Lugauer i ledningen tillsammans med 5 Patriciore denna gång strax ut på långsidan. 8 Kung Bertil på utsidan i ryggen, 7 Get Ahead strax upp för passering 1500 meter. Dit kommer man på kilometer tiden 16,2. Har strax bara halvvarvet kvar, ska strax in i slutsvängen. Någon längd till utvändiga 8 Kung Bertil, 7 Get Ahead i ryggen. Galopp nu i andra utvändigt för nummer 4, Nemesis Divina. In i slutsvängen nummer 5, Patriciore leder. 5 Patriciore, 8 Kung Bertil har inte gett slaget förlorat på utsidan. Framme som 4:e nummer 9, Fotobop ET. Strax inför upplopp, 5 Patriciore leder. 5 Patriciore, 7 Get Ahead andra försöker. 5 Patriciore skärper då farten där framme. Har 100 meter kvar till mål och det blir en ny överlägsen seger för Konrad Lugauer. Nu med nummer 5, Patriciore. Det. Då har vi resultatet klart ifrån lopp 3. Här segrar nummer 5 Patriciore och Konrad Lugauer. Tvåa blev nummer 7 Get Ahead, Stefan Persson. Och 3 nummer 9 Fotobop ET, Sven Dyrberg. Ordningsvöl alltså 5, 7, 9.
Patriciore som är uppförd av Vedo Trav i Gustavs AB. Det är Stallogauer AB i Blentarp som äger. Konrad Logauer tränar och kör. Det var alltså andra raka segern för Konrad både som kusk och tränare. Konrad Logauer får ju ta emot blommor efter Patriciore. Grattis! Tack så mycket. Du, den här äger du själv, alltså i ditt bolag. Och det gjorde du även med Thunder from Down Under. Hur tänker du, vilka hästar ska jag äga och satsa på? Eller, ja, hur funkar det som travtränare? Ja, det finns alltså två möjligheter. Antingen uppföder vi dem själva eller vi hittar dem vid en auktion och köper dem medan de är unga. Och... ja, sen äger vi dem, om de är bra, så äger vi dem ett tag tills de blir sålda eller behåller de hela karriären. Och om de inte är så bra, då får de bli fritidshästar. Tänker du behålla den här då? Det beror på vem som är intresserad på henne, men det är en fin intressant mär. Jag var väldigt nöjd med henne idag för att hon gick på väldigt bra sätt under och var jättestartsnabb. Så det kommer räcka ett tag i alla fall. Och med den stammen kommer hon, hoppas jag, inte bli sämre, så det blir spännande. Sören var väldigt imponerad över hästens uppvärmning. Vad kände du när du värmde upp? Hon har en fin exteriör och är ganska ivrig, välkoncentrerad. Kanske treårig framförallt var hon nervig, lite överambitiös. Men i år har det blivit bättre och jag håller med, hon gör en bra uppvärmning. En dubbel så här långt? Ja. Vilken dag? Underbart. Grattis. Tack. Konrad Logauer med Patriciore.